Oj, oj, oj. Vad sa du för ett paj? Oj, oj, oj. Det är nabo. Måste det vara. Vad skulle annars vara? Hoppa nu. Oj, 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 oj. Den är sjukt den där. Kolla den där. Det händer. Kolla den där. Tiger Shark. Den är nice. Den klapp direkt. Pappa, jag har en liten film.